Jag säger hjärtligt välkomna! Sparpodden, nytt avsnitt, eh, nytt år, nytt decennium och allt sånt där. Och jag säger hjärtligt välkommen till Eka Lundin som är med mig denna dag, denna avsnitt. Välkommen! Tack! Kul att vara här. Du, det är som sagt ett nytt år och jag tänkte att lite ska vi prata om för dig som trader. För Du är en aktiv handlare, eh, sitter vanligtvis framför skärmarna. Jag har lyckats slita dig ifrån för att dela lite tankar och det med oss. Och Jag tänkte att det kan vara ganska kul att höra, eller jag är nyfiken på så här, hur gör man som aktiv handlare inför årsskiften, planeringar strategiupplägg inför det kommande året. Och Jag får någonstans en sån här bild av att du går in i en workshop med dig själv. bara liksom zonar ut, folk får inte prata med dig på tre veckor. och Sen så kommer du fram till en superavancerad algoritm som sen bara löser allting. Sen sätter jag mig i soffan. <laughs> sätter du i soffan? Och bara... Nej, utan det är, ju, det är ju lite vardag som vanligt för mig. Det går ju inte heller att planera in vad jag ska göra eller liksom sådär. Utan man, som vanligt försöker man ju ta lite en dag som den kommer. Det är klart att man kan utvärdera hur det har gått och vad man kanske gjort bättre och fortsätta med det och kanske förbättra det man gjorde dåligt. Och lite sånt här. Men, men, men gör du det löpande eller finns det en anledning att göra ett större utvärderingsprojekt inför ett sånt här årsskifte. För jag kan tänka mig att det kan vara lite svårt att kanske bara få distansen till det. är lättare att utvärdera konstant under året. Ja, det gör det ju ja. omedvetet egentligen. Även om du kanske inte eh, sätter dig ner att, och gör en utvärderingslista så går det ju att fundera på dina affärer och, och dina trades och hur det har gått och vad du borde ha gjort ganska omgård, liksom hela tiden. Ja. Eh, så att, eh, Just att det kör en egen kick-off och liksom sätta ner det här ska jag göra det här året, och liksom så där, det, det gör jag inte. Nej. Nej. Nej, men för mig som, jag handlar ju inte aktivt på det sättet utan jag kör investmentbolag. Och det gick skitbra 2019 så att jag, jag är supernöjd. Vi får se om det går lika bra 2020. Men Investmentbolag de funkar, de gör ett bra jobb dagligen. Jag behöver inte vara lika aktiv på börsen. Så För mig blir ofta månadsskiften och årsskiften ganska intressanta för att sätta mig ner, utvärdera lite så, hur det har gått. Men det är ju för att jag per natur är mer långsiktig mer långsam också i min handel. Och får inte... Ja, liksom, portföljen utvecklas dagligen men det är inte nödvändigtvis så att jag är aktiv i portföljen dagligen. Så Därför kan jag tänka mig att det känns mer naturligt. Ja, men... Jag, Ja. Det, det, det som du beskriver nu, det är någonting som jag gör dagligen. Exakt. Ja. Det var nästan det jag anade. Att uh, den funktionen blir mer nödvändig för dig dagligen. För vad du gjorde 3 april 2019 anar jag att du inte kommer ihåg. Nej. Uh, <laughs> jag ville bara testa I se fallet du hade <laughs> något sånt där supertraderminne. Jag tror jag var på semester då. Uh, okay. Därför kommer jag ihåg det. Uh, okay. Men annars jag kommer inte ihåg Nej. <laughs> det. Det var, hade varit sjukt annars. <laughs> ja. uh, du tar ändå semester? Du ser till att ta ja. lite semester? Ja, det... Planerar du sånt då? Ja, men det gör jag ju. För det gör jag. Jag planerar vad jag ska hitta ja. Men det är för att man anställ. Ja, det är för... Jag lämnar ju inte in lappen till chefen och säger att här vill jag vara ledig. Utan... Ja, det är ju skönt. Men, eh... Men hur gör du det då mer konkret? För Du kan inte så här nu känna att ah, okay, vecka 29 till 32 då är det industrisemester. Då ska jag se till att också ta och checka ut. Nej, det är ju väldigt svårt att veta att marknaden kanske ska lugna ner sig då och så där, utan det gäller ju att eh, ta semester när du behöver och när, det, när du vill så får du väl liksom eh, om marknaden rör sig mycket då så får du ju köpa det. Ja. Det är ju svårt att veta vad som ska hända och vad, när man inte ska vara ledig och när man ska vara ledig. Liksom. Så du har alltid en laptop en meter ifrån? Ja, men Det är ju så svidigt med telefonen idag, både på gott och ont såklart. Men, eh. men du kan, kan du handla aktivt? superaktivt, Inte lika aktivt som via datorn antar jag, men du kan ändå vara rätt aktiv via app, mobil och, ja, och, och sådär? absolut. Och framförallt bevaka kanske positioner. Är men, men då har du ju redan en idé i huvudet om vad du vill handla och vilka prisnivåer och så där. Ja, det blir ju inte många stora analyser som görs på, på playan utan då är det mer bevaka och se ifall någonting händer. Då liksom. Men jag tänker så här. Du kan ju passa på att vara ganska sparsam. Industrisemester mitt i sommaren, då är ju alla priser som dyrast. 3 ja, okay. ja. april, då är det ju lite billigare att åka på semester. Så här, Använder du det till din fördel? Det kanske jag inte gör, men det är klart att jag nu är jag beroende av min, mm. min bättre hälft att kan när det passar för hennes semester. Ah, Okej, okay. ja, och då blir um, det kanske... Men det är klart att vi, hon har liksom möjlighet att, att ta att någon annan industrisemester. Ja. Men det är klart att man är ekonom och man be, behöver inte betala mycket i Nej, men går det bra så kan man unna sig också lite. Så kan det vara. Ja. Men om du reflekterar över börsåret 2019, då, gick mm. det bra? Ja, men det gjorde det. Alltså jag tyckte det. Jag var inte supertaggad faktiskt på, på året. Det var personliga saker. och så där. Utan Jag tog dagarna lite som de kom. Hade inte för stora krav på mig själv heller. Och eh, Det har väl sett till att det har gått ganska bra. Mm. Även om jag liksom har höga krav innerligt i mig, så där som jag inte kommer ifrån att jag vill prestera när jag ändå jobbar så tycker jag väl att det har varit ett bra år. Ja. Och Det har ju kanske också spelat av att börsen har varit väldigt stark och rört mycket på sig. och så där. Men dock så har ju Midcap till exempel har ju halkat efter large cap lite. Så att det har ju varit lite småbolagen så där har ju varit lite risk on risk off ganska tydligt. Så att det har varit ett roligt år tycker jag. Så att det, det gick ju bra eh, avkastningsmässigt eh, och även om man får utvärdera mentalt. För det var det du pratade lite om, ja. att inledningsvis så kanske du inte var i det absolut bästa liksom, mentala tillståndet för att känna supersug för handel. Jag kommer ihåg att vi pratade lite om det där. Uh, och, och så är ju livet. Mm. Ibland, ibland så kommer man vara mer taggad och engagerad och ibland så har man motgångar. Exakt. Men hur löste du det där? då? För att du avslutade ju ändå, kändes det som, året med flaggan i topp. Mm. Så det måste ju varit en resa successivt tänker jag under året, och bara se till att komma in i ett bra sinnesflöde? Ja, nej men det var ju mer liksom prioritering på kanske andra saker som, som träning och saker runt omkring som får mig att må bra. Liksom. Och Det har ju resulterat i att jag har också presterat bra, även om jag kanske inte har lagt väldigt mycket tid och energi på, på analys, och på på handen. Liksom, utan jag tar det lite som jag kommer till mig själv och liksom uh Följt med bara och handla ja. vad som har... ja. Men se till att hela tiden också analysera kanske ja, personliga hälsan. Ja, ja, visst, verkligen. Se till att den är på plats också. Inte bara att portföljen utvecklas i rätt riktning. Men det, har, det har hjälpt mig mycket 2019. Och det är ju ett, det är ett generellt tips, får man ju ändå säga. Det gör man ju även jag som mer långsam handlare. att jag liksom, Allmän hälsa är ju alltid att föredra. Men jag kan tänka mig att när man blir så mycket mer beroende av hur ens handel utvecklas... Med, du är ju entreprenör i en viss form. Du, du är ju egen. Yep. Så att, eh, Det vill ju till att man då också är engagerad för att kunna driva den verksamheten. Om det nu är ett eget företagande eller att handla aktivt. Mm. Mm. Men är det någonting som du kände över året 2019 som det här gick jädrigt bra, det här, var liksom, det här gjorde jag skitbra? Uh, nej men det är ju inte några specifika affärer som sticker ut. Det är det ju, inte, utan det är ju liksom kontinuerligt ganska bra. Uh, sen är det kanske några strategier som uh, handlar uh, ab aktier uh, investmentbolagsrabatter eller premier. Mm. Sådana affärer som har vuxit upp i positionsstorlek som har genererat lite mer. Då. Ja. Så det är kul och det är någonting som jag tar med mig in till. 2020. Men det där är ju generellt sett inte supersnabba strategier. Utan, eh, de kan ju ligga... Jag menar, investor har du ju handlat en del fram och tillbaka. Det har du skrivit dem på, på Twitter. Och för den aktien har varit ganska speciell. A-aktien ja. och B-aktien ja. har haft lite större premier och skillnader. Mm. Eh, de kan ju vara över månader. nästan. Ja, ja visst, absolut. Uh, men det är någonting ändå som jag lägger ner mycket, inte tid på, men alltså det tar mycket av min, min vad ska jag säga? Min, min uppmärksamhet. Ja, uppmärksamhet. Så det är bra riskjusterade affärer. Tycker jag. Även om det har varit liksom haussigt i marknaden så tycker jag att såna här affärer passar mig och fungerar oavsett marknadsklimat. Liksom. Men då blir ju mycket av tiden att bara analysera och läsa på. Inte det här grindandet, liksom Nej. många få, små affärer. Nej, grindandet har ju stagnerat lite. Liksom. Det, man gör ju det... Liksom per automatik nästan ja. idag tycker jag. Och då har det blivit att man har gjort andra grejer, liksom, andra strategier som har lockat. Och. Okay, ja. Ja. Men det är inte som att du sitter och bara chillar och kollar Netflix? Nej, i nej. nej. En nej jag har ju, och jag... hittar de där four tradesen? Utan Nej, det, det är det absolut inte. Det är ju inte många filmer som jag har bränt av på kontorstid, det, det kan jag lova. Nej. Nej. För det är det ändå en del som eh, tycker att det, är, det fungerar för dem. De sitter och är bevakande och har kanske någonting igång och sen så när det väl händer, ja, men då är det hundra procent. Ja, och där vill ju okay. jag vara. Och då går det ju inte att sitta och titta på en film och Nej, okay. tabba över. Liksom, utan... Nej, utan du måste vara hela tiden på tårna. Ja, och det vill jag vara. Det tycker jag är kul också. Ja. Ja. Men så här, utvärderar, utvärderar du procent? Hur portföljen utvecklas procentuellt? Eh, så, eller vad, vad utvärderar du för något? Det är ju så många olika typer av konton och kanske olika typer av mäklare och strategier som blandas. Att, eh... Finns det fler mäklare än Nordnet? Jag tror det. Jaha, ah, <laughs> uh, nej, men Det är, alltså det är, är ju liksom olika, många olika typer av affärer och liksom att ja. slå samman dem och jämföra och hur det gick förra året. Alltså det är svårt. Okej, okay, ja. Så det, det blir ju absoluta tal som man jämför. Och så där. Sen är det ju liksom om du kör en större depå, ja, då kanske den blir svårare procentuellt mot en lite mindre. Och... Ja, men det är det jag anar, att procent är inte det superviktigaste. Nej. för mig är det ju Jag tycker procent är ganska kul i en långsam strategi för då kan mm. jag jämföra mig mot index, ja. gratisfonder och lite mm. sådär där. För, för att bara känna av den tiden jag har lagt, vad har det gett versus som jag har varit bara ja. passiv. Men Det känns ju fair. Kanske. Det känns fair. Ja. Men, men uh, när du ska betala lönen eller hyran varje månad och uh, mat på bordet och så där. Då blir absoluta tal det mer intressanta. Så är det. Uh, och, och du, liksom, går du plus varje månad eller är det ganska svajigt fram och tillbaka? Nej, men Det har jag lyckats göra. Ja. Uh, och det är ungefär den månadsbasis som jag utvärderar också och trackar liksom, totalt. Ja. Varje vecka liksom så där, det fungerar inte utan det är också lite så när man kanske realiserar olika grejer och sådär. Men månadsbasis försöker jag hålla koll på. Okay, så att vecka är inte lika viktigt? Nej. Där kan det svaja lite. Dag, ja. då blir det givetvis också. Men när det liksom går i flera veckor så att det, det spelar ut på månadsresultatet, då kan det vara dags att analysera extra. Tycker jag. Och Vad gör du då? <laughs> Nej, men då får sker, du... det, det sker ju antagligen <laughs> i och med att du säger det. Nej, men det. Då får du väl köra en liten intervention och kanske gå tillbaka och titta vad som händer. Ja. Oftast, så, vi har pratat om det tidigare, så vet du ju själv vad du har gjort för fel. Ja, Okej. Okay. Vet du alltid det? Ja, du står ju oftast med facit i hand. Ja, ja, att du vet det det ja. är ju uppenbart för det har, det har blivit fel. Ja. Men eh, ibland så kan det ju vara, jag vet inte, att man bara känner att fan, det känns som att jag gjorde rätt men marknaden mm. gick emot mig någon marknad är dummare än vad jag är. Ja. är det är lätt att man får de där hybristankarna. Mm, ja men absolut. Och det är, eh, men det, men du, du är ofta ganska införstådd med okej, okay, det här var jag gjorde fel. Nu är det bara att se till att ta av mig kragen och inte göra om det. Ja, ja. Alltså, Uf. det är inte svårare än så. Det är svårt. Ja visst, absolut. Men du vet, du har ju ofta en tanke och när tanken kanske är rätt men utfallet ändå vart Fel, mm. så får du köpa det. Mm. Um, det är svårare dock om du är mer kanske, Tanken var rätt, men tajmingen var fel. Och då, tajmingen är jättsvårt och jätteviktig. Liksom. Ja. Och, uh, då, det är bara att gneta på. Liksom. Det är skillnad om du blir vilsen. Då kanske du ska titta på hela strategin. Ja. Um, men har du en dålig period så får du ändå zooma ut kanske grafen och se att nej, men det, det är något som fungerar. Det, Ja. Det får man köpa liksom och köra vidare på. Men, men det är ju det, är det som är disciplin antar jag. Och vinnarskalle och, och bara se till att du har en grundtrygghet i din förmåga, i din strategi. Sen ibland så kommer man ha bättre och sämre perioder och då får man bara se till att skärpa sig. Det är typ det du säger? Ja. Fan vad enkelt det låter. <går> <går> alltså, när man väl har hittat någonting som fungerar ja. Så finns det ingen anledning att liksom tvivla på det om du har haft en, några dåliga veckor. Liksom. Nej. Um, så då är det bara att köra. Igen. Men då har du eh, lite kollegor som du kan vädra lite tankar med. Sitter ni och utvärderar varandra och försöker se om så här, det här gjorde du bra, det här gjorde du mindre bra. Så här kan vi hjälpa varandra. Ja, men det gör vi absolut och eh, det är jätteviktigt. Vi kör ju mycket liksom så här att, åh, nej, där borde vi tänkt så där. Utan det är ju mest i stunden som vi kanske utvärderar och tipsar varandra och fan, där, ”där skulle du gjort det” eller ”varför tänkte vi inte så liksom, när det ja. kom” och lite sådär. Så de betyder jättemycket och det, det är roligt. Men den är också på ganska löpande bas Ja men så exakt. Inte, utan det... det är inte som att ni drar på er pyjamas och lite varm choklad och sen nu, liksom, nu ser vi till att mysa ner här och utvärdera? Nej, det fungerar inte på det sättet. Utan det är liksom... Men då har du tips? Ah, Okej, okay. då ska jag... vi köra den. En hemmakvällspåse och en One Piece, så. Ja! ja. <laughs> nej, utan det är, det är löpande. liksom. Alltså. Ja. Och sen vill man ju gå vidare och nästa dag. liksom. Mm. Ja. Ja. Det blir lättare så. Tycker jag. Fanns det någonting som du gjorde riktigt dåligt under året? Som det här... Nu dribblar det bort mig ordentligt. Nej, men jag hade några liksom, indexgungor egentligen. Och vad hände då? Eller var... äh, nej, men vi... Vi bottnade ju ganska på, exakt på starten där. Ja. Och Sen så gick vi ju rätt upp. Liksom. Och Sen så började man ju tänka att ja, det borde komma en rekyl. Ja. <laughs> Några sådana gungor hade jag, både upp och ner. Och det var liksom så ofta här... så kommer ju vändningen mm. åt båda håll. Liksom. Men ofta så uh, sätter du i en dålig position för att du börjar ganska tidigt. Och börja bygga din position? Jag börjar i motvind. Liksom. Ja. Det är bättre att liksom vänta lite på att du får en start, du ser att det har bottnat, du kanske missar någon procent upp. Liksom. Men då har du fått confirmation att nu har vi satt en botten och nu kan det kanske fortsätta. Det har jag försökt jobba på mycket på. För det, det blir liksom när du hamnar snett, Det ligger minus, minus, minus minus. och så kommer du till noll. Då vill du bara skicka ut den. Liksom. Ja, och det är på hela resan börjar? Ja, exakt. Och sen sitter du där. Mm. Så Det är nåt som är riktigt frustrerande. Eh, ja. här alltså för Index är det roligt att handla, men det är svårt. Tycker jag. Och Det där är ju en lärdom som jag skulle säga, man kan ta med sig oavsett hur aktiv eller passiv man vill vara. Det, det mönstret tycks finnas ganska tydligt på börsen. Att, ja, men det rör sig i, i vågor hela tiden, i uppåt och nedåt faser. Men att hitta de här absoluta bottnar och toppar är ju... Den våta drömmen alla vill göra, men är i princip omöjligt. Yes. Så att hellre vänta ut. Ta den första procenten eller efter den första procenten upp och neråt. För den kanske är superaktiva och hoppar på, men för någon som är lite mer långsam. Vänta till att det har gått en 10% ja, innan du hoppar på för att du har helt bekräftat för dig att nu befinner sig aktien i positiv trend eller negativ trend eller vad det nu än är. Ja, ja för det är. Och det, det fick man testa ganska mycket under förra året mm. i och med att det gick upp så jävla mycket ifrån en start där alla var egentligen ganska negativa. Yep. inledningen av 2019 så hade vi precis haft ett kraftigt fall. Många kände att nu ska hela ekonomin falla ihop. Recension, mm. eh, recession. <laughs> och och liksom allting var negativt. Yep. Och börsen bara tog krusar. Yep. Jättesnabbt, på jättekort tid. Och då kände man ju väldigt mycket där kring eh, mars. Liksom, att Nu fan har det gått lite för ja, mycket upp. Ja, men visst. Det här kan ju inte fortsätta. Nej. <laughs> och så fel man fick. Ja. Och så gick det upp ännu mer. Ja, ja. Och sen kände man att nej, men nu kan det verkligen inte gå upp mer. Och Då gick det ner lite i somras. Och så tänkte man nu skiter det sig. Det, hösten brukar vara dålig. Ja, och så var det lite handelsoro med Trump och Kina. och ja. lite sådär, Och lite så Det stökade till lite. Men sen så var det guld och <laughs> Verkligen. Ja. Men det är ju också ett väldigt ovanligt år ur börsens perspektiv. Var det det även ur ett tradingperspektiv, kände du? Nej, det Nej. tycker jag kanske inte. Nej. utan den, den vardagliga handeln för, för oss, eller för mig liksom så här i, i mindre aktier som kanske är lite flugor och eh, ja mid cap. Och liksom så här, alltså just specifikt så tycker jag inte det. utan Då är det mer index som sticker ut i, i volla. Liksom. Ja. Uh, rent generellt så nej, inte speciellt. Det var ju bra riskvilja fick, fick jag känslan av i de mindre bolagen eller generellt sett på börsen. Men, men ganska mycket aktivitet i de mindre bolagen. Ja men det är, har väl ändå liksom Nu har det varit många starka år bakom oss, liksom, men det har alltid förekommit de här flugorna också. Liksom. Mindre aktier som blir väldigt populära och det är mycket spåsparare. Det är liksom, så den, de flugorna finns alltid tycker jag. Ja, men inte i slutet 2018 2018? Sen... Nej. nej För att okej då. Alltid är det ju inte helt rätt, utan ibland så bara fryses nästan marknaden till. Folk får ja, nej, men det är klart att det finns tillfälliga dippar. Liksom. Och vi har inte haft det, kanske, riktig bäs heller, men nej. de här flugorna. Det finns alltid någon fluga. Ja, det gör det. Ja. Och Där finns det mycket traders, och likviditet och handel. Om och man där... vill, på liksom, ja. daglig basis. Då. Och är, är du fortfarande där och vevar? Ganska mycket, eller? Ja, men det är man ju. Ja. Eh, liksom, man tvingas ju in där, liksom. dels för att det är roligt. Och, ja. eh, sen kanske inte den som inte allt för mycket. Utan du, eh, man försöker ju liksom hitta någon analys. Man kan göra lite olika analyser. På, på de där. Man kan sitta och skvalpa eller så kan du kanske ha en lite större vy. Eller liksom så där. Men har, det, har det förändrats över de här åren som du har handlat mer aktivt? Var du med och stångades där i början? Ja, det var jag. Och Nu tycker jag att jag själv känner mig som en pingisboll mellan alla... På, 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 på vilket sätt ja, menar du? Mellan ping... alla aktier som du har. Ja, nej, men som en eh, aktör, som en pingisboll. Det är bara en liten... i, liksom, i bruset. Det bruset känner jag att jag... Eh, nej, jag liksom känner inte att jag har någon riktig edge i att bara sitta där och veva. Liksom. Mm. När man är riktigt taggad, då är det ju roligt att göra det. Men jag har taggat ner lite och försökt bevaka lite mer. Men vad, vad är det som är roligt med det? Då? För Det är ju ofta, det är mycket likviditet och action, ja. men det är också många smarta människor som sitter där och försöker ja, tjäna pengar. Så det, kan ju, det är ju svårt. Ja exakt. Därför känner man ju som en pinsboll. Liksom jag har ingenting med det att göra. Nej, har... Du får ingen grepp på det. Nej. Utan du flyger mellan allting. Ja. Så, äh, men det är ju en mognadsprocess då antar jag? Att, äh... Ja, men det är det väl absolut. En, en omedveten sådan. Ja. Mm. Har du plan hade inte planerat? Äh... Nej, det är ju svårt. Men du, när man känner själv att, det liksom, att man nej ja, ja, Jag skiter i den där liksom, aktien. Liksom. Ja. De får handla hur mycket de vill och så <laughs> går jag till mina. Som Jag, liksom, någon andra, liksom. jag leker här borta istället. Ja, ja. Det, lite så. <laughs> och det fungerar ju bra då, för då kan jag leka i fred själv där. Ja. Kanske. Det är ju en kanske insikt eller en analys som man kan göra av sig själv då, över lite längre tidsperspektiv. Ja. Men så här, inledningen i 2020, det händer ju hela tiden saker i omvärlden. Nu är det någon, någon form av uppträppning i Mellanöstern. Ja. Det känns som att det är lite äh, liksom militära attacker mot varandra. Det har det varit till och från, så att det är inte supernytt under solen. Men, men nu är det väldigt aktuellt på agendan åtminstone. Mm. Äh, hur bakas det in i ditt upplägg framöver? Eller blir det mer av det här är vad som händer just nu och kan påverka börsen? Men... Ja, det är väl en del av bruset. Liksom. Mm. Uh, okay. Det dagliga bruset och nyheterna som, som såklart man måste ta hänsyn till. Och, men sen att liksom försöka grotta sig ner i... Och... Eller måste man det då? Nej, men... Jag gör ju inte det. Nej, du gör inte det? Nej. nej men då måste man ju inte. Nej, det måste man inte. Nej, Absolut inte. Men det är liksom... Alltså så här... att jag läser jag det då? För. Eh, då får du nej, fråga men det är för att det är, intressant, eller ja. om man tycker att det är intressant. Jag, jag tycker ju det. Ja. Att det är sjukt intressant, vad ja. som händer Om man vill hålla lite koll på makroläget. Mm. Du gör det också antar jag? Eller ja, men det är, ju svår, det? det är svårt att undvika det. Ja. Ah, okay. ja. eh, sen liksom om jag... Jag sitter ju inte och läser timvis om vad som händer i Iran, liksom. Och vad, vad Trump tycker och vad han gör med sina trupper. Okej, och... aft okay, så Aftonbladet Expressen är inte jättebra i samband med handeln? Det Nej. hjälper inte det jättemycket? Nej, det gör inte det. Men det är klart att... Det är bra men, men sen handlar det om... Alltså jag tycker att uh, marknaden talar i sitt egna tydliga språk vad de tycker. Ja. Den säger ju liksom om den är svag eller det blir ju rädsla, ja, men då är det ju aktuellt. Uh. Ja. Men om inte, alltså börsen rusar ja. ju. Än så länge 2020, väldigt uh, kort in på året. Ja, visst, men... men kraftig uppgång uh, so far. Uh, liksom, första dagen var väldigt väldigt stark och, och sen så kom ju det här med Iran. Ja. Så följer väl tillbaka lite. Men... Ja, det kanske också var liksom naturligare kul, man vet inte. Ja. Uh, det, är liksom, det är så mycket brus och nyheter som kommer i marknaden. och då är Det är svårt att... Kanske Aftonbladet och Expressen de vill ha sådana här rubriker som de kan förklara. Allting händer. Men... För egen del så är ja, det är, klart att det, det är ju intressant och det, det är lite stökigt i marknaden. Men vad som ska hända i Iran och sådär, det är jättesvårt att säga. Och ja. det har jag, ingen Nej, jag, jag själv känner också det, som lite mer långsam handlare att det blir mer och mer relevant vad marknaden tycker och sen försöka förstå vad var det som hände. Än att vad är det som händer och försöka prognostisera hur det ska ja, spela ut i marknaden. Ja, för det finns så jädra mycket brus. Vissa saker är mer är viktiga och intressanta än andra. Men det är inte alltid så att jag har den bästa intuitiva känslan för att bestämma det eller förstå det. Så att hellre kolla på, okay, går börsen upp eller ner? Vad var det som hände där och då? Okej, okay, bra. Det kan kanske vara något form av tema ja, som exakt. kan fortsätta. För marknaden, ja. Den för talar vissa i... grejer händer ingenting på. Och Nej, då... exakt. Och då talar marknaden vad den, vilken vikt den nyheten har. Liksom. Ja. Och sådär. Handels, handelskonflikten numera, det spelar inte lika stor roll Det får inte lika stor marknadseffekt. Nej. Ett tag där så var det ju Trumps twittrande som fick marknadseffekt. <laughs> då var det intressant. Ja, precis som när det var oljekris för många år sedan. Då var det ju en stor korrelation mellan börsen och oljan. Liksom och så ja. där. var den gick, den gick börsen liksom och, så att Den, den väljer eh, saker att fokusera på och byter. Men, kollar du på sådana korrelationer mellan olika tillgångs Slag för, att handla, för du är ju primärt aktieindexen och index som du handlar. Mm, mm. Men så här ädelmetaller, där börjar det hända lite grejer. Är det intressant för dig? Nej. Nej. Ja, det är väl i så fall liksom om man börjar prata att det kanske eh, händer stora rörelser så att det liksom kan bli intressant att handla Boliden. Eller liksom så där mm. Det är klart att man bevakar lite men vad som, vad, vad som jag ska hända med kopparpriset 2020, det har jag ingen aning om. Nej. Du ska inte ställa den här frågan nej. Uh, det, det, Alla sådana grejer. Har, är det någonting som du har en aning om vad det ska hända 2020? Nu blir jag nyfiken bara för det. Nej. Men jag, vill ha, jag vill ha någonting. Finns det någonting som... Eller gör du sådana funderingar? Nej. Men, alltså, nej. Nej. Uh, jag, jag vet inte. Du är bara en maskin som bara... Liksom, nej, det är jag inte. Men alltså, det är så. Dag in dag ut sitter man där vid skärmarna. Och det, liksom, för mig så har jag förstått att okay, det går ju att lösa på aktier och kanske förstå bolag och lägga sån tid. Absolut. Ja. Men marknaden i sin helhet? Alltså, det, jag har ingen aning. Det är lite som, eh... Men Du har någon aning? Tror du att det ska gå upp eller ner? Äh... Bara så här, rent statistiskt går det ju upp. Så det kan man ju ja, tro. Okay, men ja, men okay är det, kan, kan inte det vara intressant då? Eller nej, så att säga, jag är verkligen jag är ett blankt pappa Jag är bara nyfiken. Nej. Nej, det är inte det. nej, jag tycker inte det. Nej. Ähm. För, för här kanske är det är någonting jag kan lära mig. För jag, så här, jag har ju en idé om det. Mm. Det är därför jag investerar i aktier på lång sikt. För att jag tror att börsen ska stiga. Så, och Statistiskt sett så brukar det ju stiga med typ 8 Om man frågar dig om det ska upp eller ner. Ja, men det bästa svaret är att säga typ 8 ja. upp. För att det är väl där det generellt sett landar. Jag yes. gör inte det varje år givetvis. Men, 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 men Vad gör du med den informationen då, att du tror att börsen ska gå upp? Gör, tar du något bett på det? Nej det gör jag nog inte. Jo, jag, jag ligger ju investerad. Jo, okay då, men det Och sen är ju... kanske jag kan öka på under vissa perioder. Men, men vi säger att när, jag men... ökar ju hellre på i en nedgångsfas. Ja. Alltså när det har gått ner, för då vet jag att då finns det ju en bättre uppsida, för förr stiger Så med andra ord, om den går ner 8 då kommer du köpa mer? Ja, ja. det skulle vara mer intressant ja. för mig än om det hade gått upp 8 ja. Nu har det ju gått upp 30 procent ja. på ett år. <laughs> Nej, Så då, är det klart, då blir man lite försiktig, mm. men det är inte som att jag säljer min portfölj, utan jag är fortfarande investerad mm. och, och jag tror ju fortfarande på börsen. Mm. Men för mig så blir det ändå att ha en idé om hur det ska röra sig i närtid mm. relevant för att fundera på ska jag ligga kvar, Ska jag öka på, Ska jag vikta ner. lite? Men majoriteten kommer jag inte röra beroende på de liksom typerna av känsla för börsen framåt. Mm. För det vet Jag att jag har inte en sån bra intuitiv förmåga. Mm. Nej, och jag försöker inte ha, skaffa en sån mm. intuitiv känsla heller. För att jag vill liksom se vad som händer och då liksom får jag bekräftelse på att okej, okay, då ska vi upp eller nu ska vi ner eller ingenting. Eller liksom så där. Utan jag försöker liksom ha en ganska... Är du alltid reaktiv? Du är alltid liksom... Ja, jag försöker vara det. Ja. Även om det är lite av mitt jobb att kanske ligga steget före så får jag ju oftast alltså, riskjusterat och med tanke på att man är ju mindre än marknaden så får jag ju bättre resultat av att bevaka eller liksom se vad som händer och så agera på det istället för att, okej okay, jag tror att det här ska hända. Så för min del i alla fall. Vad menar du att du är mindre i marknaden? Nej, men jag styr ju inte liksom... Ah, okay, nej. Nej. Du, har, du har inte så mycket pengar? Nej, jag gör inte Jag flyttar inte det här om jag vill att den ska vända. Liksom. utan säger jag att liksom, den är stark eller vad det nu kan vara så då är det bara att hänga med. Om. Det är ju kanske en bra insikt man behöver också ha med sig även som långsiktig investerare. Att man är förmodligen inte påverkande i den utsträckningen. Eh, kanske att man bör försöka vara lite mer reaktiv. Ja, vad jag tycker om en aktie, det, kan ju, det är helt ointressant liksom i, när det är liksom 50 000 aktieägare som, som tycker någonting har. annat. kanske? Ja, exakt. Men sen kan man ju ha det här liksom andra nivåstänkandet. Okej, okay, jag, jag, jag tror en grej och jag kanske tror det som många andra också tror. Mm. Men vad händer då när vi alla tror det där? Så här, kan man börja tänka i de banorna? Eller ja, men då är vi väl kanske inne mer på den de vanliga handeln. och det kanske kommer lite pressmeddelanden, det lite håsiter där ute. Positionering i aktier, mindre bolag. Så är det ju, då funderar du ju oftast på vad de andra kommer göra ja. och så positionerar du utifrån det. Liksom. Mm. Så då är det ju, ja men, som en vanlig, du köper för att du tror att någon annan kommer kunna sälja. eller köpa? Ja. ja. Så det är ju kanske mer av det dagliga arbetet. Som, som ja. liksom men, ja. men, men just det att vad som ska hända ett halvår, ingen aning. Liksom. Nej. Nej. Det är ju en kanske ganska intressant insikt. Att, mm. eh, visst, man kan, att, att ha en åsikt om vad andra gör och agerar är ju kanske mer intressant än att ha en större åsikt om så här, vart en aktie eller en marknad ska röra sig. Mm. Uh, I och för sig är ju rörelser i marknad och aktier en effekt av vad många gör. Visst. Men, uh, men att försöka hitta andrahandsnivåtänkandet här och nu. Då kan man ju givetvis tjäna pengar om du är proaktiv på vad andra kommer att göra. Men i det stora hela så är det jädrigt svårt. Så att vara ja, reaktiv och bara följa med. Nu rör sig i den här riktningen, då vill jag vara med på det där. Mm. För, för ofta så har det börjat röra sig i en riktning så fortsätter det. Ta. Ja, men det gör ju det och det, det trendar ju mer än vad man alltid tror. Liksom. Det gör, ja. Alltså verkligen. Ja. Och, till och med Newton insåg i det för flera hundra år sedan ja. att uh, ett objekt kan ju liksom inte röra sig om det inte får en effekt ifrån någonting annat. Och sen ja. så fortsätter det att röra sig tills det får någon annan effekt. Exakt. Sen pratade han om äpplen och gravitation ja, ja, ja. och sådär. Men det... Gravitationen finns ju på börsen ibland också. Det var lite det jag ville komma ja. till. Jag, eller jag ville försöka framstå som mer beläst ja. än vad jag kanske är. <laughs> Men äh, jag hade att säga det så enkelt. Gravitation ja. finns på börsen också. På riktigt. Ja. Äh, sen är inte det en gravitation som vi känner av i, på liksom, världen. Men den, det är typ samma sak. Ja visst, den blir ju tung och den går upp och sen så faller den ganska fort. Och... Ja. ja, det förekommer ju, absolut. Och, och det, det är ju, På börsen brukar vi kalla det för momentum mm. istället för objekt i rörelse. Yes. Men likväl eh, viktig, viktig effekt att ha med sig. Mm. Finns det något som du känner då, inför 2020, det här ska jag fokusera på? Har du, eller är det, har du inga målsättningar? Du måste ju ha någonting att se fram emot. tänker jag. Nej, men det är jättesvårt. Alltså. Tänk om, vad gör vi om marknaden bara står helt still? Eller ja. liksom att... En eh, eh, typ som jag kanske handlar lite small and mid cap och mid liksom där. Tänk om det dör ut totalt? Eh, vad händer då? Eh, ska jag sitta där med min målsättning att eh, då har jag missat den till exempel. Ska ja. jag vara missnöjd då? Eller liksom, eh, jag måste ju utvärdera utifrån det som har gett mig möjlighet och hur marknaden har varit. Liksom, och, så det är ju både och att kanske sätta mål. Ja. Eller det är svårt att göra mål. Eller Absoluta mål skulle jag säga. Men du måste ju ändå ha något form av ekonomiskt mål och incitament. Sådär. Ja, men jag ska öka eget kapital med 10 procent eller jag vill göra 50 procent mer i avkastning varje månad. Mm. Ingenting sånt heller? Det är bara nej. Så länge jag får Ingen, yran nej. så är jag nöjd? <laughs> nej. nej, men jag vill ju göra så bra jag kan för den stundande situationen. Liksom. Ja. Uh, och sen om det blir 20 eller 25 procent på ekonomin, jag har ingen aning. Alltså det är ju, uh, och det är ganska, jag försöker alltid ha inställning också varje dag. Liksom att, uh, inga superduper, det här ska jag göra, tru, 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 så ska det gå till. Utan uh, jag försöker anpassa mig. Ja. Sen om det är blir riktigt... sämre än index eller det går dåligt, eller liksom, alltså, nej det kommer jag hålla fast vid. Du är riktigt stoiker. Nej, du bara tar. Men... Regnar det så står du där. <laughs> tar det. Eh, nej men alltså det alltså Jag vet inte, jag tror att man har lätt att bli besviken ifall man sätter upp. Liksom. Det är klart att man ska vara peppad och sätta stora mål och drömma. Liksom och så där, Men eh, Jag tror att det är lätt att liksom fälla lite kropen på sig själv. Egentligen det du gör är ju att du varje dag ser till att ha finna skallen med dig ja. och göra det bästa av den. Sen kommer det leda till de här lång, långsiktiga Ja, Ja, precis. Absolut. Och som du säger, absolut. Och Det är det som kommer jag att det kommer gå bra. Förhoppningsvis. Då. Men alltså det är de förutsättningarna som jag vill ha för att det ska kunna gå bra. Fan, Det är nog jävligt sunt nu när jag tänker på det. Det känns, men ja, men det är... känns ju lite klyschigt, men alltså, det, det behöver inte vara svårare än så heller tror jag. Nej. Du känns ju väldigt lugn och trygg i det och då känns det som att det är förmodligen det bästa för dig. Ja, men det har fungerat i alla fall de senaste åren och jag tänker inte sluta med det. Liksom. Det finns ingen anledning att skruva eller förändra något på någonting. Sen är ju alla människor olika. Någon kanske triggas jädrigt mycket av att ha ett supertydligt mål det här ska mm. uppnå. Nej, Någon kanske gillar att sikta mot stjärnorna och sen så landar man på månen mm. så är det fortfarande good enough. Haken är ju då om man siktar mot stjärnorna och det enda som duger är stjärnorna. Ja. Då, då kan det ju vara ganska jobbigt. Det är ju egentligen lite det du säger också. Mm. Men för, ja, dig, men för dig tycks det funka att bara så här, Nu varje dag är en möjlighet. Den ska jag ta vara på. Ja. Det låter ju också väldigt klyschigt. Men... <laughs> <väldigt klischigt. laughs> I princip ja. Ah, shit, jag måste bli bättre på det där. Uh, det får ja. vara mitt stora mål. Jag skulle säkert behöva... Det är ju lätt att säga att vara så i tradingen, det ja. är skillnad att vara så i livet. Okej, okay, så du är lite annorlunda där ändå? Ja, ja. ja. Men äh, du känns som att du är generellt sett är ganska stabil, ganska rotad. Ganska tråkig. Jag vill inte säga det, men... Det är okej. Okay, okay. <laughs> Nej, men du är, du är väldigt liksom, stabil och strukturerad. Och Det är en styrka, Den, men det är också ett personlighetsdrag. Visst. Och Det gör dig lämpad för det du sysslar med. Alla har kanske inte de personlighetsdragen. Det här är också någonting som man verkligen behöver ha med sig beroende på hur aktiv eller oaktiv man vill vara på börsen. Fundera över vad jag har jag för typ av personlighetsdrag? För det kommer att påverka ens förutsättningar. Visst, vi har ju pratat mycket om det här tidigare i ja. där man framförallt kanske ska bygga sin strategi utifrån hur man är som person. Ja, mm. för, för det finns så jädra många möjligheter på börsen och många olika sätt att tjäna pengar och förlora pengar. Men, men alla kommer inte funka för alla personer. Nej. Och Där är det många som kanske börjar dribbla och, och, och testa runt lite och inte får full grepp på lönsamheten. Då kanske det är ett bra tips att bara ta ett steg tillbaka och fundera över eh, så här, vad är det som funkar för mig? Mm. Men, men Du hittar den direkt ganska, ganska snart? Nej, nej det nej. skulle jag väl inte säga. Det tar ju ett, ett tid att hitta. liksom kanske specifika aktier eller specifika marknader. Liksom och så där. Och det tog ett tag absolut och då fick jag möjligheten att sitta vid, vid studiebänken och testa mig fram. Liksom. Ja. Så det är nyttigt. Det är nyttigt. Testa och vara ödmjuk inför det marknaden erbjuder. Exakt. Det är väl typ egentligen de, de bästa recepten på att eh, nå någon form av framgång. Ja. Hela tiden anpassningsbar. ja Echa 2020 står för dörren och nu ser vi till att göra det bästa av det. Det tycker jag. Ja. Det är superkul att ha dig med här i podden och hoppas att ni lyssnare har fått med er lite mer visdom från våra tankar och diskussioner. <laughs> Exakt. Jag har lärt mig jättemycket i alla fall. så att Jag önskar er all lycka till i år. Tack detsamma. Och även så till er lyssnare. Och som vanligt, vi hörs igen nästa onsdag. Ciao. Ciao.